När du ser det här så har jag testat DJI Avata, en så kallad FPV-drönare där fjärrpiloten har på sig ett headset där man får se video från drönarens egen kamera. Man får helt enkelt känslan av att flyga själv. Är det lådan? DJI, eller DJI som många säkert säger, är ett kinesiskt företag som känns som att de helt dominerar marknaden för multirotor UAV nu för tiden. UAV står för Unmanned Aerial Vehicle. Och det är inte så konstigt heller kanske. Deras drönare är väldigt enkla att hantera. De har mycket autonoma system så att släpper du kontrollerna så hovrar den så fint i luften. Och de levererar också väldigt bra bild- och videokvalitet. Så de har lockat många kreativa fotografer och filmare. Jag har testat DJI Avata Fly Smart Combo. Den lådan kostar ungefär 13 000 kronor. Bara drönaren går loss på 6 600 kronor. Jag har längtat efter att få öppna den här lådan, så låt oss sätta tänderna i den nu. Som vanligt är det en god del sån här plast som kan vara knepig att få loss, men vi kämpar. Det gick oväntat bra det här. Så. Eftersom det här är ett kombinationspaket så är det liksom 2 lådor vi ska ta och öppna här. Om vi kan få loss någon så blir jag glad. Här vill vi se. Här har vi en stycke drönare och här har vi en stycke kontrolllåda. Det som är lite trist med det här paketet som jag har fått prova är att det innehåller det gamla headsetet som heter FPV Goggles V2. De nya heter förvirrande nog Goggles 2 bara, men de kommer i ett paket som heter ProView där man får betala ytterligare 3000. Och de nya glasögonen, eller vad vi ska kalla dem för, de är mycket mindre och lättare och så ska man kunna justera linserna så att de sitter bra framför ögonen. Så det var lite synd att jag inte fick testa dem. Men de här blir säkert... Jag har inte testat de här heller, ska jag säga. Så det blir också bra. Mycket plast. Jag tror att, om jag minns rätt nu, så introducerade de väl de här med den större DJI FPV-drönaren. Och det här paketet är ju då lite billigare. Här har vi ett stycke glasögon. Eller headset, vad vi ska kalla dem för. Här ska vi se, på en plats här under, nej det får jag inte riktigt. Det får vi titta på sen. Och förutom det innehåller den här lådan den mycket häftiga handkontrollen. Rem till. Som alltså, du kan flyga DJI Avata med den här som är som en liten joystick, en rörelsesensor där man styr väldigt intuitivt med handleden hur man vill flyga. Du kan också flyga med en mer traditionell handkontroll, men den får man alltså köpa till extra. Får vi med ett batteri, ska ge ungefär 18 minuters flygtid. Det här kanske inte är batteriet förresten. Och sen vill du ha mer flygtimmar så kan man så köpa till som vanligt vad DJI är svårt att säga. DJIs Fly More Combo. Och sen är det en USB-C-sladd. Och vad har vi mer här i? Mer sladdar, adaptrar av olika slag. De kan vänta tror jag. All right. Tar vi själva drönaren då. Lite mera plast. Här har vi den. Avatan väger 410 gram. Den har... Ska vi se, hur kommer man in i... Där har vi den där lilla lappen. Den har inbyggda propellerskydd, sensorer och nödstopp för vad DJI kallar för maximal säkerhet. Men det här med propellerskydden är viktigt. Jag har flugit DJI Mini länge och den kunde man sätta på propellerskydd på om man skulle flyga till exempel inomhus. Och när den har de här, då kan man ju, den kan krocka in i saker och den kommer liksom inte krascha och gå sönder. Så det är väldigt fiffigt att de har byggt in det här direkt i en sån här typ av drönare som man kanske kraschar oftare än andra i jakt på coola videoklipp.
För att flyga den här behöver du ha en registrerad operatör för flygningen. Det kan vara du själv som flyger, det kan vara en annan person. Den som ska flyga, som kallas för fjärrpilot, behöver ha drönarkortet A1. Och eftersom du kommer flyga med ett par glasögon på så här, så har du ju inte drönaren i ditt synfält. Och därför behöver du också använda en till person som kallas för observatör, som har till uppgift att hjälpa dig och hålla koll på luftrummet ifall det händer någonting så du snabbt behöver göra justeringar. Om vi ska prata lite om den här kameran då, så kan Avata filma 4K med 60 bildrutor per sekund. Vill du filma i mjukare slow motion klipp får du gå ner till 2,7K, för då kan du komma upp i 100 eller 120 bildrutor per sekund. Den har en CMOS-sensor med den obegripliga storleken som jag skriver ut här, för jag kan inte lista ut hur man säger det. Vad skulle man säga? Jo, 48 megapixlar och en ljusstark bländare på f2,8. Nu får det vara nog pratat om specifikationerna. Nu går vi och kollar hur det gick med testflygningarna. Gud vad den viner. Vad roligt att den har valt home-punkten som mitt i ett träd. Låter den inte mycket mer än våran Mini, eller är det bara för att vi har den precis över huvudet? Det är mindre propeller så det går på mycket högre varv. Ja, wow, det här var coolt. Ska du prova, Marcin? Nu har jag hunnit testflyga DJI Avata ett gäng gånger och det är så himla roligt. Den här drönaren är en så kallad FPV-drönare och det är en så kallad Cinewoop, många så kallade här. Och det är den här designen som är Cinewoop. Och det betyder att den är gjord för att flyga lågt och runt och igenom och trixigt och krixigt. Inte så mycket långt upp, ta bilder ner eller filma ner. Så den har liksom ett helt annat användningsområde än vad många av de andra DJI-drönarna har. Alltså det är till och med DJI FPV, den stora FPV-drönaren, har ett annat användningsområde än den här. Och det är ju tur för mig, för jag gick bara helt slumpmässigt ner i skogen här bakom mitt hus och bara, nu ska jag testa den här lite grann. Och så kom jag i efterhand på att det är exakt det här den är till för. Det är bra nybörjartur. Den här drönaren är för nybörjare, men också så kan den växa med dig i takt med att du blir bättre. Eller om du redan är duktig så är det fortfarande ett bra val för dig, men du behöver lite andra kontroller. Låt mig förklara. Den kommer ju alltså med en rörelsekontroll, en joystick. Den här. Och har man flugit mycket drönare förut så kanske man inte gillar den här eller behöver vänja sig en hel del vid den. Men för oss som aldrig har flugit FPV förut så är det liksom intuitivt. Man bara vrider den här åt olika håll och så far drönaren ditåt. Så jag skulle vilja säga att vem som helst kan flyga den här. Jag har låtit ett FPV-proffs flyga den och han saknade direkt sin handkontroll men tyckte annars att det här är ett riktigt bra tillägg i utbudet på marknaden. Tittade vi på vad han hade för drönare så kostar de ungefär lika mycket. De har sämre batteritid, sämre bildöverföring. Han hade analog bild i sina goggles och blev jätteavundsjuk på full HD som finns i den här. Han var jätteimponerad och DJI, jag kan inte säga det här företaget, DJI säljer ju ett kit för FPV-piloter som vill bygga eget. Och han såg verkligen mycket fram emot att de ska släppa det här, det hoppas vi väl att de gör. Det är en fruktansvärt hållbar drönare, jag har kraschat den ett gäng gånger.
smutsig här och där. Propellrarna har fått lite repor. Men det är bara att plocka upp den och fortsätta. Och den kan till och med vända sig själv om den landar på rygg med den gör en liten volt med sköldpaddsläge. Filmmaterialet ur den här är kanske inget man så här, slänger upp på Youtube. Men den har sina användningsområden. Man kan filma såna här häftiga, man är först utanför ett hus, flyger in genom huset och tittar på rum. Alltså lite mäklargrejer är såna här perfekta till. Den går att flyga jättebra inomhus, men jag skulle vilja påstå att den låter lite för mycket för att göra det när som helst. Men jag ska inkludera testvideoklipp åt er så ni får se hur det är. Men det är, den här propellrarna har ju alltså 5 blad och de är små. Så att det är ett ganska högt störigt ljud, men det går att flyga den jättebra inomhus. Jag fick med DJIs liksom äldre headset, nu håller jag det upp och ner till och med. Så här ser det ut. Det heter Goggles V2 tror jag, FPV Goggles V2. Och det är lite stort, lite tungt, men det sitter bekvämt och bra. Och man kan med 2 reglage här på undersidan så kan man flytta på, kan man se det med den här? Man kan flytta på de här och anpassa sig lite efter hur dina ögon sitter för att få bra bild. Jag hade jättegärna testat deras nya headset. Det är mindre och lättare och det har också mer inställningar för oss som har lite synfel så att man kanske skulle kunna slippa ha glasögonen på sig och sådär. Och det fanns också en bredare bredd man kunde justera mellan. Men det har jag också fått vissa klagomål från en del som tycker att det saknas sådana här mjuka kuddar och att det om man filmar någonstans där det är väldigt flyger, där det är väldigt varmt så blir det imma. De här har suttit jättebra på mig, men det här FPV-proffset som fick flyga, han tyckte det läckte in ljus. Så det är ju väldigt individuellt hur de sitter. Jag tyckte inte det här satt dåligt, men jag hade supergärna testat det nya. De har också en touchpanel här på sidan. På den här finns det fysiska knappar. Och den har då, om du har det nya headsetet och drönaren så följer gimbalen, alltså kameran, dina rörelser med huvudet. Den här har ingen head tracking som det kallas, men det har det nya headsetet. Så det här kittet kostar typ 3000 kronor mindre än det kittet där du får det nya headsetet. Och jag hade nog sparat ihop pengarna och köpt det kittet istället. Och sen måste man köpa till handkontrollen separat för ytterligare typ 1500 kronor. Och det vill man nog också göra till slut. För det är först då man låser upp den liksom fulla potentialen i avatan. För med rörelsekontrollen har du bara normalt läge och sportläge. Du kan inte flyga i manuellt läge. Och i det manuella läget så får du högre hastighet och du kan också börja göra akrobatik med drönaren. Alltså göra typ volter och man har full kontroll över flygningen. Och det är också jättemycket svårare att flyga såklart. DJI har en app till telefonen där du kan få en virtuell liksom, flygmiljö att öva i innan man går ut och flyger på riktigt, för att det manuella läget är så pass svårt så man behöver öva ett tag. Där upplevde jag direkt med det här headsetet, samma som jag har gjort med en del VR-headset, att man blir liksom åksjuk. Och det är ju inte så nice när man ska sitta och öva en massa. Jag upplever det inte alls på samma sätt när jag är här ute och flyger med den riktiga liksom, bilden. Men i den där appen var det direkt och det gick bara att flyga en liten stund så ville jag ligga i fosterställning ett tag på golvet. Men det var ändå alla reagerar vi lite olika och det finns säkert gott om er där ute som kommer kunna flyga jättemycket i den där appen. Annars så får man väl helt enkelt öva på typ en fotbollsplan eller någonstans där det är stort och öppet tills det sitter. Min man kom hem från Japan en gång för många år sedan med en leksaksdrönare i princip som var supersvår att flyga. Men jag blev direkt lite så här, det här vill jag lära mig mer om, jag vill bli jätteduktig på att flyga drönare. Och sen köpte jag Minin, den första generationen när den kom för ett gäng år sedan. Och det var kul, jag har flugit med den en hel del och man kan ta fina bilder och videoklipp och liksom så. Men det kändes inte som att det var så kul som jag hade velat. Först nu när jag har fått prova den här FPV-drönaren, liksom, när man får flyga med så känns det så här, nu är det barnsligt roligt, nu vill jag liksom ut och flyga hela tiden. Och det är inte så viktigt att skapa massa filmklipp av det, men det är liksom roligt att gå ut och flyga runt de här träden och se vad man klarar av att göra. Men samtidigt så
så är ju det att flyga med de här mycket krångligare. Man måste, för att följa lagarna så måste man ha med sig en observatör som håller koll på att du inte flyger rätt in i människor eller flygplan för all del. Inte för att de är här nere. Men, och det gör ju det hela lite krångligare att komma ut helt enkelt. Drönaren är också väldigt dyr, så att jag förstår ju att det här fortfarande inte blir en drönare för massmarknaden kanske. Men det är den första FPV-drönaren som verkligen har potentialen, för alltså, vem som helst kan flyga egentligen nu med hjälp av det här normala och sportläget där du bara släpper kontrollerna så stannar drönaren där den är och hovrar så att du kan ta ett omtag och börja om. Så att det blir liksom inte en krasch direkt. Och den verkar så pass hållbar att det gör ingenting om du råkar ut för någon enstaka krasch här och där. Den kommer ändå hålla. Sen går det att byta ut lite delar om något skulle gå sönder, och i värsta fall får man ju skicka in den till DJI. De har ju såna här garantiprogram där man kan betala lite extra för att få den utbytt inom en viss period. Eller så får man bara betala. Super rolig drönare. Jag ger den lätt 5 av 5, men den är såklart inte för alla. Man ska känna det där suget efter att få ut och flyga, tror jag, för att det ska bli riktigt bra. Och sen finns det såklart en hel del av er som bara vill ha den här i er drönararsenal för att ni känner att ni vill ta den här typen av videoklipp. Ni kanske är mäklare, fotografer eller någonting. Den allra störigaste nackdelen som jag har hittat med den här drönaren än så länge är faktiskt vart de har placerat minneskortet. Det sitter här inne bakom en lucka och det är superpilligt att få in och ut någonting därifrån. Det är folk på internet som rekommenderar att köpa liksom mer än typ en sån här kirurgisk tång. Men de har också USB-C-porten där om du vill plugga in. Drönaren kommer med 20 GB internt minne också. Så vill du överföra filerna från det interna minnet in i datorn, då måste du dit med en USB-C-kontakt som är ännu pilligare. Men ja, jag vet inte om de kunde ha satt luckan annorlunda. Den skyddas också av som ett plastlock som känns som att det skulle kunna ramla av med tiden. Men än så länge har jag inte märkt något sånt. Så den hade gärna kunnat sitta lite mer lättillgängligt, men det funkar som det är just nu, som tur är. Annars hade jag blivit ledsen på riktigt. Om du tycker om vad vi gör här på M3 så glöm för all del inte att prenumerera på kanalen och kanske klicka på den där klockan så du får aviseringar om när vi lägger upp nya klipp. Det betyder jättemycket för oss. Skriv gärna i kommentarerna och ge tummar upp om ni gillar den här videon. Och så ses vi i nästa klipp. Hej då!